Välkommen till Anhöriglinjen. Jag heter Annette och arbetar tillsammans med våra volontärer på Anhöriglinjen. Vi jobbar med att svara på mejl och telefon från dig som anhörig. Anhöriglinjen finns till för dig som är anhörig och till oss är du alltid välkommen att höra av dig. Du som kontaktar oss, antingen via telefon eller mejl, är alltid helt anonym. Vi ser inte vem som ringer eller som skriver. Det syns inte heller på din telefonräkning att du har varit i kontakt med oss. Och det är alltid gratis. Hos oss kan du prata om precis vad du vill. Hur du mår, hur du känner utifrån din unika situation. Skulle du behöva råd och stöd så kan vi också hjälpa till. Ring oss om du har det jobbigt. Du kan också läsa mer på anhörighandboken. En handbok framtagen av anhöriga till anhöriga. Att berätta kan vara första steget till förändring i din unika situation som anhörig. Vi finns här och lyssnar på dig.